Tack så mycket. Vad härligt att få vara här. Och jag vill då säga att som ni alla vet som har glädjen att bedriva forskning, att det ofta är så att man har sina frågeställningar, sitt material, man undersöker kanske en samling som i mitt fall ofta. Och mitt i detta arbete kan man plötsligen dyka på någonting oväntat som leder tankebanorna i en helt annan riktning än vad man kanske hade tänkt sig. Det var så att jag 2008 var redaktör för en bok som handlar om Skåne-Laholms slott. Det är en tvärvetenskapligt upplagd bok med många skribenter. Där hade jag glädjen också att vara en av medförfattarna. Och där skrev jag särskilt om samlingarna av konst på Skåne-Laholm, de som har varit där, de som finns där idag, men också om andra delar av samlingarna. Och hur är det då på Skåne-Laholm? Jo, på Skåne-Laholm där finns en brokig samling av allmogeföremål. Det är för samlingar av böcker, miniatyrer, dosor, konst och mycket annat. I biblioteket på 1600-talsslottet Skåne-Laholm, som är en av Vitterhetsakademins kulturfastigheter. Det ligger mellan Stockholm och Uppsala ungefär. I de trakterna och är öppet för visningar på sommarhalvåret. Där finns ett bibliotek fullt med böcker naturligtvis. Ett biljardbord står där också. Och som ni ser, ett stort gråvitt bokskåp. Några målningar påminnande av Johan Pasch, hans stil och diverse annat. Ett naturalieskåp från 1700-talet. Det här vita skåpet från 1700-talet innehåller mängder av småtryck, särtryck. Det handlar framförallt om dissertationer från 1600- och 1700-talen. Framförallt av de tidigare ägarna till Skåne-Laholm. Det kan handla om den första byggherrens två dissertationer med moralrättsligt innehåll från 1633 och 34. Han hette Andreas Gyldenklo. Men också till exempel en hyllningsdikt av fideikommissarien och den tidigare Skåne-Laholmsägaren John Jennings den äldre till kung Fredrik den första. Ungefär 300 mindre skrifter i vitt skilda ämnen. Ett och annat vykort också från sekelskiftet till familjen Rättig som ju var den sista privata ägaren till Skåne-Laholm. Vad fann jag då där bland allt detta? Jo, plötsligen, det var en regnig dag som jag minns det. Jag hade rätt mycket tid så där över i samband med arbetet med boken. Och som plötsligt då när jag bläddrade runt bland alla dessa särtryck, då fann jag en sak som väckte mitt intresse. Och det handlar om en handskriven receptsamling med titeln Kokbok. Inte kokbok utan kokbok. Och denna lilla skrift, handskrivna skrift, föranledde mig att skriva ihop ett manus. Det här är ju ungefär 10 år sedan vid det här laget som jag sen arbetade vidare på. Och det var ett antal frågeställningar som jag då brottades med. Som brukligt när det gäller forskning. Och det jag bland annat ställde mig var frågan: hur kommer det sig att den här lilla skriften finns då bland alla dissertationer och annat? Vem är upphovspersonen till denna lilla skrift? Och hur förhåller den sig egentligen till andra motsvarande handskrivna receptsamlingar från tiden? Och vad är det för språkbruk egentligen i en sån här märklig liten skrift som jag då fann? Jo, det är så att vanligtvis så har familjen Rättig, det vill säga Herbert Rättig och hans hustru Ingmarie Rättig, noggrant angett på olika föremål vad föremålet egentligen är för något. Om det nu är en selloka, en smörask, en bok, ett konstverk eller något annat. Men också en angivelse om proveniensen, vilket förstås är vanligtvis av väldigt stor vikt att känna till.
I just detta fall, så här blev resultatet så småningom när det gäller denna bok, så finns det längst bak i denna skrift en uppgift om vem som egentligen kan vara upphovspersonen till denna bok. Och där står på följande sätt att denna kokbok har tillhört Britta Munk av Rosensköld, gift med professor Anders Lidbäck i Lund, och dessförinnan hennes moder, biskopinnan Ulrika Eleonora Munk, född Rosenblad i Lund. Ja, det här fick mig att fundera över hur deras förhållande när det gäller släktförhållanden egentligen tedde sig i relation till de ägare som har funnits till Skåne-Laholm. Där hade jag viss hjälp av en forskare på Svensk biografisk lexikon på Riksarkivet som heter Skoglund. Och vi kunde då komma fram till, genom att backa så att säga bandet i tiden, att själva Britta Katarina Munk av Rosensköld, hon var den sista ägaren Herbert Rättigs mormors mormor. Och det är en lång, lång harang med olika personer då bakåt i tiden som till sist ringar in denna släktkoppling till den sista privata ägaren. Och det är också så att Herbert Rättig och hans hustru Ingmarie Rättig, de kom att inköpa en hel del föremål som en gång i världen har funnits på Skåne-Laholm, men också allt möjligt som har med den egna släkten och familjen att göra. Så detta verkade högst sannolikt och tyder på att denna lilla handskrift sannolikt har gått i arv inom familjen Rättig, alternativt inköpts på ett antikvariat av Herbert Rättig. Ja, denna skrift har då ett upphov. Om då Britta Katarina Munk av Rosensköld, född eller gift Lidbäck, ärvde denna handskrivna receptsamling efter sin mor Ulrika Eleonora Munk av Rosensköld, så ser vi henne i detta porträtt av en porträttmålare vid namn Martin David Roth. Det är målat 1786 och finns nere i Lund på universitetet där. Tittar man på porträttet så ser man att hon förstås är flärdfullt klädd, och så vittnar något om hennes ställning. Hon gifte sig med en präst och är professor i teologi bland annat, men också i filosofi, österländska språk och grekiska. Han blev sen biskop i Lund. Så hon hade ju förstås då en härkomst och social ställning då, genom både sin familjebakgrund och sitt äktenskap. Men lägg märke till hennes något bistra utseende, kanske ett visst sorgset uttryck i ögonen. Det är nämligen så här när det kommer till denna kvinnas liv. Hon födde 14 barn och som så ofta så dog flera av dem i späd ålder. Flera av er vet säkert att ungefär 40% av alla barn i späd ålder gick bort tidigt på den här tiden som vi nu talar om. Och denna kvinna Ulrika Eleonora Munk av Rosensköld, om henne vet man något men inte särskilt mycket, och det är väl också relativt typiskt, vågar jag påstå. Hon var inte en känd författare eller en väldigt känd person, men hon var gift med en känd person, nämligen med en något stränge, bistre, dogmatiske och inte alltför, tror jag, sympatiska biskopen i Lund, Petrus Munk. Ja, vissa som har satt sig in i Petrus Munk och hans i för sig väldigt fina och anslående karriär så att säga i akademiska och kyrkliga kretsar har dock noterat att han nog var, som en skrev, prost i stiftet, är en terribel ortodox. Det lät inte så positivt, men denna man i alla fall kom hon att gifta sig med som 19-åring. Han var 36 år gammal och han kom då att överleva sin hustru med ganska många år.
Ja, handskrivna receptsamlingar, ja, har ju ett stort kulturhistoriskt intresse. För visst är det spännande och intressant att fundera över vad åt man egentligen i äldre tider i såna här kretsar. Bland borgerskapet, bland familjer med kyrklig anknytning och så vidare. Vad var det för ingredienser egentligen som man hade i sina maträtter? Vad säger det om vad man hade möjlighet att använda sig av? Vilka preferenser man hade när det gäller smaker och annat? Få i vår tid, tror jag, använde så mycket rosenvatten som man gjorde i den här receptsamlingen som vi har gett ut på Vitterhetsakademin. Men det är intressant, tycker jag, att fundera över hur det kommer sig att det gavs ut så många receptsamlingar på 1700-talet. Ofta av kvinnor. Och vanligtvis är det så att kvinnorna ur borgerståndet, prästeståndet också, de kom sen att överlämna sina receptsamlingar till någon eller några av sina döttrar som ibland fortsatte att fylla på dessa receptsamlingar med ytterligare recept. Det är en speciell kvinnlig genre, det här skulle man kunna säga. Men så var det inte från början. Men jag visar er ett vackert annat exempel från 1700-talet. Det här är Märta Stures receptsamling, handskrivna kokbok från 1739, som innehåller alla möjliga uppgifter, bland annat som här av syltning av allehanda slags frukter och bär och så vidare. Men det var ju, fanns ju också sen tidigare tryckta kokböcker av olika slag. Och tidigt kom man ju att förena både en muntlig tradition med skriftliga handskrivna receptsamlingar och så småningom med tryckta böcker. De första tryckta kokböckerna gavs ut under renässansen. Här i Sverige var det från början framförallt översättningar från tyska och ifrån franska. Så småningom gav man ut egna kokböcker i trycket. Andreas Sparman här till exempel, Sundhetens spegel, man kopplade mat till läkedom och hälsa. Den är från 1642. Och det här är förstås den mest kända, Kajsa Wargs hjälpreda i hushållningen för unga fruntimmer från 1755, som gavs ut i mängder av upplagor och översattes till 12 olika språk. Men de här handskrivna receptsamlingarna är intressanta. Och precis som brukligt, för där måste jag säga att jag har haft glädje av att också gå till källorna på till exempel Nordiska museet i deras arkiv för att jämföra vår receptsamling på Skåne Laholm med receptsamlingar av annat slag, handskrivna. Och där kan jag se att det inte är några direkta avskrivningar av andra recept eller från Kajsa Berg eller så. Inte heller från den hänvisning som finns längst bak i receptsamlingen där man hänvisar till hushålls- och konstkabinett från 1758 till 59. Inte några exakta avskrivningar, men recepten kan påminna något om varandra, men de präglas ju också av så att säga behoven man hade och de egna preferenserna i det egna hushållet. Ja, den som fick ärva den här receptsamlingen som innehåller 116 recept på hummersoppa, sockerkaka och allt möjligt annat, morotstårta och diverse annat, jag återkommer till det. Det var i alla fall Britta Katarina Munk av Rosenskjöld som gifte sig med Anders Lidbeck nere i Lund. Hon var sångerska. Hon hade studerat för Carl Magnus Krälius, som han hette, sångmästare i Stockholm och för vilken Jenny Lind också gick. Hon kom som sagt att gifta sig med denne Anders Lidbeck. Och Anders Lidbeck, han var ju då professor i estetik och universitetsbibliotekarie i Lund. De hade ofta litterära salonger. Ja, dessa båda, kanske med hjälp av några andra hushåll,
hushållet skrev då denna receptsamling som dateras till cirka 1770 till 1780. Ja, det är ju min och Jenny Jolmans och Annas förhoppning här från Vitterheten att många ska vilja tillaga någon av alla dessa rätter. Och jag tänkte avrunda med hummersoppan bara. Jag tror jag hinner det på 7 minuter. Vi får se. Där står i alla fall på följande sätt apropå denna hummersoppa, bara för att ni ska få en känsla för språkbruket. Man tager goder soppa av vad slags kött man vill koka henne, avsilas väl och redes av med kräftsmör och gott vetemjöl, gott med å förstås. Hummen som ska ligga ute i denna soppan tillredes på följande sätt och så vidare och så vidare. Det är en rolig läsning, inga punkter, knappt ett enda komma. Man kallar det ena för honom och det andra för henne och så vidare. Och soppa stavas ömsom med å och ömsom med o. Så här finns roliga ingångar även för språkforskare. Ja, denna bok finns ju nu att beskåda runt hörnet och även här. Och det är min förhoppning att fler också ska ta vägarna till Skåne-Laholms slott, som nog är Upplands mest okända slott, nästintill i alla fall. Väl värt ett besök, för någonting som gör roligt med forskning, eller hur? Det är att upptäcka sånt som ingen annan har upptäckt. Roligt att ni kom hit. Tack!